alltså ställa in den här six row seeden för att så palsternacka. Det är första gången som vi testar att så palsternacka, så att det är litet. Då måste man hitta rätt inställning. Och det vi kan göra är att ställa in för olika storlek på fröna. Palsternacka är lite lurigt för de är stora, men de är platta, men ganska stora i diameter. Så jag har ställt in den på näst största hålet. Och det ställer man in med den här axeln här i mitten. Man ser här att det är hål. Och genom att skjuta axeln i sidled så får man olika stora hål. Och nu ska jag testa om det blir bra. Man kan även ställa in borstarna här. Det är små borstar som hindrar flera frön från att smita förbi. Och som ni ser har jag bara lagt i varannan för jag vill inte ha det så tätt mellan raderna. Så nu tar jag och ställer upp den lite så här. Och sen så tar jag och rullar. Och så tittar jag här hur många hål. Och räknar hur många gånger jag går förbi. Och sen räknar jag hur många frön som har trillat igenom. Så räknar vi nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och så kollar vi hur mycket som har trillat igenom. Nu kan vi se här att här kanske det tog. Här kanske jag hade fyllt på lite för lite så att det inte. Ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Men jag skulle tippa på att det var för att jag inte hade fyllt den helt och hållet. Här har vi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Här skulle nog borstarna vara lite längre ner i den yttersta. Medan den mittersta är rätt bra. Det är, grobarheten är 75% tror jag det var på påsen. Och det gör ju att det är bara bra om det blir några extra frön. Ställer jag ner borsten lite grann. Så någonting. Så testar vi igen. Ja, nu ser man ju att nu ställer jag ner den alldeles för mycket. Medan här borta ser det ju bra ut nu. Den kanske släpper igenom lite för mycket. Nu kör vi en sista, sen får det räcka. Nu är tanken att vi ska ha 5 rader med palsternacka i våra 75 cm bäddar. Den här såmaskinen den tar inte fulla bredden så man får gå fram och tillbaka. Och då lägger vi i 2 först och sen när vi går tillbaka så fyller vi upp den tredje också. Och då blir det 5 totalt. Ja, nu ska vi ställa in sådjupet. Hur djupt billarna går ner i förhållande till de här hjulen. Och då gör man det genom att ställa in detta hjulet. Får man lossa på rattarna på båda sidor. Så där är billarna helt uppe. Och här är de så djupt ner som möjligt. Och nu på palsternacka så vill vi ha lite mitt emellan. Så den är 1-2 cm. Så jag sätter den parallellt här. Sådär. Innan, när man gör i ordning bädden, så kan det vara bra att ta ner den helt i botten. Så att, eller tvärtom, toppen, så billarna inte är nere i jorden alls. Och så kör man ett par gånger med bara rullarna. Så istället för att ha en särskild vält så kan man jämna till så ytan. Så det har vi redan gjort här på den här bädden som vi ska köra nu. Här ute så ställer man in avståndet mellan
droppet på fröna. Och ställer man den allra längst in här, då blir det 3 cm. Flyttar man båda och sätter i mitten så blir det 2,5 inch. Så vad blir det? Det blir en 8 cm något sånt. Nu är de här palsternackorna, har vi ju tänkt att inte bara ha för vinterförvaring utan även kunna gallra och få till att grilla under sommaren. Så då kör vi på den tätaste och det är 3 cm när vi sätter den längst in.